idag gäller det. Ja. För typ sjätte gången för mig. Första gången för mig. Ja, men det är kanske första gången jag lyckas med det, för jag typ ja, misslyckats med det varje gång. Men nu, alltså, är det här fel lim? Då stänger vi ner kanalen, tänkte jag säga. Ja, vi tror i alla fall att vi har allting nu. Emil är så tagad att göra slime. Fattar inte, alltså jag fattar inte, vad har slime varit hela mitt liv? Nej, vadå, man hade ju det när man var liten. Jo, men det är sant. Jag kommer ihåg att jag hade... Jag kommer ihåg att jag hade, du vet, man kunde köpa en sån automat. Det var en typ längre slime. Så var det med en sån hand. Ja, men det är ju inte slime. Nej, men det är typ en slime. Så man bara... Ja, för då kan man säga kasta den sådär. Det är ju typ av slime. Okay. Jag är fortfarande lite liksom så här skeptisk till varför man vill göra det. Men du har ju sett så här 110 sådana slime-videos med Anton. Ja, alltså ni kanske tycker bara, okej, kul, ni gör den här videon nu. Men alltså... Vi hoppar på trenden lite efterhand. Vi hoppar på den så sent så att den kanske hinner bli en ny trend igen. Jag vet inte exakt hur mycket man behöver, men på ett ungefär får man testa sig fram. Ja, du får ju se det. Det är lim först, sen raklödder. Hur mycket ska man ta då? Det finns inga så här anvisningar till hur mycket. Om man har mycket av det här, då vet jag att det blir fluffy slime. Då är det det jag vill göra idag. Nej. Då ska man blanda det här. Hur mycket ska jag ta nu? Nu har jag tagit så mycket egentligen. Verkligen. Fan. Du säger ju inte, du kan ju inte bara förvänta mig att jag kan det. Jag har aldrig sett sådana videor. Sen tar man lite body lotion och det är för att det ska bli lite mer stretchigare. Det vill man göra. 1, 2, 3, 4, 5. Så, och sen nu. Nu kommer vi till. Ja, jag har inte blandat någonting än. Men du får ju lyssna. Nu tar vi aktiv. Ska jag stå så här och blanda medan du ska säga det här? Nu tar vi Nu tar vi själv, vad heter det? Aktivator, säger man så? Nej, verkligen inte, jag har aldrig hört det. Nej, men alltså, de säger alltid något ord, okej. Okay. Det här är i alla fall det som gör att det liksom binds ihop allting. Okej. Okay. Jag är så taggad. Jag har inte använt för mycket sånt. Vad är det för något då? Ja! Det funkar! Det kan du säga så? Alltså, okej. Men du, det här, jag har längtat efter den här dagen i hela mitt liv. Och alltså, jag älskar livet så himla mycket. Och jag vill tacka min mamma för... Jag fattar ingenting, det är ju fan likadant som förut, eller? Du är ju grädde, va? Jag sa inte för mycket sånt, för jag häller mer lim och sånt. För det blir ju så här att du måste... Men jag tror jag vill göra den lite större, så jag ska ta lite mer jag med. Men vad fan har du gjort, David? Ja, det var ju du som tryckte. Nej. Jag har inte nuddat den. Va, jag tryckte inte på din. Får jag? Nej. Okay. Åh, alltså Anton, han kommer bli lika glad som mig när han kommer hem. Han kommer göra det här direkt. Men Ville, du får hjälpa mig, jag kan ju inte det här. Men jag är helt upptagen, kan jag ge mig? Är det blandning så här? Man ska ja, du ska blanda ett tag här nu. Ser du hur det binds ihop? Ser du de här strängarna så här? Till och med så hajpad att hon står upp nu. Hon inte vill inte ens ha mig i kameran längre. Är det löjligt bra? Vad tycker du, ska jag ta ut min nu eller? Eller vad gör? När känner man liksom... Nej, men det är ju när den inte fastnar längre på. Jag känner att jag ska ta ut min. Jag ska rinna så här. Man känner ju att den är gummiaktig typ. Alltså det här är så, bara det här är skönt. Hör ni ljudet? Nu är det då att man ska få bort så att inte kladdar på fingrarna. Så som det är på mig just nu. Men det går ändå att rulla bort det från fingrarna också, så att det... Men det är ju så mycket. Nej, mitt är ju mycket mer vattnigare. Nej. Damer och herrar. Va? Gjorde du? Mitt är fortfarande lite så här... Filma har ju så här lim och grejer hela nu, och nu fick jag det på mitt ben. Ja, det är verkligen fluffy slime alltså. Shit, vad nice. Ja, men nu har jag det också. Kanske behöver du bara ligga en liten stund så där. Nu har jag det också, gubbar. Är det så här? Ja, du skulle ta på linsväskan på händerna innan också. Jaha. Du kan ta lite så här. Det är shit om man tar på händerna. Ja, men det kan jag så. Ta. Okej, alltså grejen är, det kanske inte är perfekt. Men det här tar jag verkligen som att jag har lyckats. Fattar du hur rolig det är? Är det bara så här man ska göra? Nej. Men nu förstår jag. Kolla. Nu ska vi se, testa om det går med det här. Satisfying. Alltså Vilma, du är så sjukt taggad. Jag vet. Det fastnar fortfarande lite på en, men inte så här jättemycket. Fan vad det fastnar. Okej, nu.
Jag har inte gjort det än. Det är satisfying. Ja, oh, vad satisfying det var. Vadå, att det ska prutta? Är det som är grejen? Det pruttar inte. Jo. Men kolla här. Åh, jag lyckats! Åh, oh, grattis eller? Nu får vi jämföra med mindre då. Jo, men det går ändå. Den fastnar lite. Men den är ganska bra. Så. Lägger man ner det. Och så nu, det är det här som är det fina med den här kroksången. Alltså det var fint. Grejen är att det här är nästan tvärt emot satisfying. För att ingen gillar ju när det kletar på fingrarna. Det är jobbigt att se på. Okej, okay, min var inte riktigt lika lyckad, men... Jag tror att det var entusiasmen som övervann där faktiskt på Vilmas. Ja, vad säger vi? Det var det. Då bara väntar vi på en ny trend. Hoppas ni tyckte om den här videon. Om inte annat så glöm inte att vi skicka på kom. Ja men ju, det är Roger Barr. Så syns vi nästa. Ja men det gör vi. Ha det gött. Hej. Hej. Nej fan, så inte satisfying alltså. Det här är satisfying. Bara se det rinna.